Hej och välkomna till denna föreläsning som handlar om trafiksäkerhet och kommunikation. Vi kommer att prata om något som kallas för cooperative traffic safety applications, eller på svenska kooperativa trafiksäkerhetsapplikationer. Det låter lite konstigt, men man säger faktiskt så. Och vi kommer att prata lite om hur medium access control, eller MAC, påverkar de här applikationerna. Vi kommer att prata lite om fysiskt lager. Sen kommer vi prata lite om hur man vill att ett MAC-lager ska bete sig för så kallade VANETs, Vehicular Ad Hoc Networks. Och sen kommer vi prata lite grann om hur man kan mäta prestanda på MAC-lagret. Men innan vi börjar så ställer vi oss frågan lite grann, varför håller vi på med det här? Jo, det finns 1,24 miljoner skäl varje år att hålla på med trafiksäkerhet. Det är nämligen så många ungefär som dör i trafiken varje år. 1,24 miljoner människor. Det är en fruktansvärt stor siffra. Om man vill läsa lite mer om detta och om andra saker så rekommenderar jag Världshälsoorganisationen, WHO, som har en webbsite med en massa intressant data på, där man till exempel kan läsa lite mer om de här 1,24 miljonerna, vilka det är, och kanske utifrån det kan förstå lite grann vad vi kan göra för att minska den siffran i framtiden. Men jag hävdar att en del av lösningen är V2X-kommunikation, där V står för fordon och X står för någonting annat. Så V är ett fordon. Och när man pratar om fordon så tänker man kanske på bilar, som en bil här. Men det kan lika gärna vara en lastbil förstås. Eller en buss. Eller till och med någon typ av gul utrustning, om jag säger så. Det vill säga dumprar och kommersiella traktorer och så vidare. Och X då, vad är det? Ja, det kan också vara ett fordon, eller så kan det vara någon infrastruktur som står bredvid vägsidan. Till exempel ett sånt här system som är vägtullsystemet i Göteborg. Där det är utrustning monterat på en balk som går över vägen helt enkelt. Eller intelligenta trafikskyltar. Eller helt enkelt vanliga saker som står nära vägbanan, trafikljus och annat. Innan vi går vidare så pratar vi lite om den här protokollstacken som vi kommer att prata om i den här föreläsningen. Och då finns det ett flöde av information från en bil till en annan bil. Och det här flödet brukar vi titta på applikationslagret. Så om vi har en trafiksäkerhetsapplikation i den här bilen så vill den prata med en trafiksäkerhetsapplikation på en annan bil här. Och då är det här som är det logiska flödet utav informationen, det virtuella flödet. Men vi vet ju att det riktiga flödet utav information går ju genom en stack ner till det fysiska lagret och sen vidare eventuellt över flera noder innan vi hamnar i det fysiska lagret där informationen ska fram upp till applikationslagret. Vi gör en något annorlunda stack här jämfört med vad vi har pratat om tidigare för att passa den typ av teknik som används oftast för V2X-kommunikation. Men vi tänker oss att vi har ett applikationslager, ett nätverkslager. Och istället för ett länklager så skriver jag här ett MAC-lager, Medium Access Control-lager. Men det är i princip ett länklager. Och så har vi det gamla vanliga fysiska lagret här. Så informationen går ju som sagt ner i stacken, över en fysisk länk, eventuellt till en mellannod upp till nätverkslagret och så ner. Och sen så över till sista noden, den andra ändnoden och upp till applikationslagret där. Okej. Så den riktiga datavägen är enligt den röda vägen här. Vi vet också att nätverkslaget är ansvarigt för routing och så vidare.
MAC-lagret här som vi kommer titta en del på är ansvarigt för felkontroll och medium access. Och fysiskt lager har att göra med modulation och kodning och så vidare. Okej, okay. Applikationer då. Vi kommer titta på så kallade cooperative traffic safety applications eller kooperativa trafiksäkerhetsapplikationer. Och nyckelordet är här kooperativ, för det betyder att flera enheter, det vill säga bilar, lastbilar, vespor eller trafikljus etc. Flera olika separerade enheter hjälps åt att lösa en trafiksäkerhetssituation. Så ett kooperativ eller samverkande kanske vore ett bättre ord på svenska, betyder att de här enheterna måste kunna kommunicera med varandra. Så här så ser vi en sån situation där kommunikation skulle vara av nytta. Vi har den blåa bilen här som gör en vänstersväng. Och närmar sig korsningen gör den här vespan i ganska hög fart. Och föraren på vespan ser inte den blåa bilen för att det står en lastbil i vägen. Om man då tänker sig att fordonet här, den blåa bilen, är utrustad med någon typ av radioutrustning som skickar statusmeddelanden till sin omgivning som säger att jag är en bil, jag står i den här korsningen eller att jag står vid de här koordinaterna och jag tänker göra en vänstersväng. Om man skickar den typen av information hela tiden, det vill säga vad man är och vart man är på väg och vad man kanske håller på med, så kan den informationen plockas upp utav andra fordon eller utrustning i närheten. Så att den här vespan till exempel skulle kunna höra den radiotransmissionen från den blåa bilen och förstå att det här är en farlig situation och då varna föraren, kanske tända en lampa eller något liknande. Och är det så att föraren inte uppmärksammar det här, så kan i ett senare skede man gå in och kanske nödbromsa eller på något sätt gå in med en liten starkare varning till föraren. I framtiden så tänker man sig även att fordonen, förutom att de bara varnar och kanske bromsar, att man också kan styra. Det är kanske inte så lämpligt med en vespa, men om det hade varit en bil är det absolut möjligt. Så sådana här kallade vehicle-to-vehicle eller V2V och vehicle-to-road infrastructure eller V2I, det är så kallade enablers för detta, det vill säga det är en teknik som bör finnas eller måste finnas för att man kan bygga trafiksäkerhetsapplikationer. Kommunikationen är helt enkelt måste vara här för att det här ska kunna gå bra. Så man säger att V2V och V2I är möjliggörande teknik. Det är teknik som möjliggör den här typen av applikationer. Och vad kan vi säga då om applikationen då? Jo, det är ganska tydligt här från den här situationen då att vi pratar om realtidskommunikation. Det vill säga att vi har på något sätt en deadline från det att informationen är redo att sändas tills att den måste vara mottagen vid mottagaren. Och den här deadlinen då gör att vi har en realtidssituation. Det vill säga att vi måste kunna kommunicera den här informationen inom en viss tid. Och latensen eller fördröjningen här är typiskt ganska låg i de här applikationerna. Mindre än 100 millisekunder. Vi pratar kanske om ett tiotal millisekunder eller ett fåtal millisekunder. Lite beroende på vilken applikation det är. Vi behöver också väldigt hög tillförlitlighet. Det vill säga att information som skickas härifrån den blåa bilen måste kunna uppfattas utan den röda vespan här, utan att det är fel i den informationen. Vi kommer att titta lite mer på exakt vad vi menar med tillförlitlighet. Och sen så behöver det här systemet att vara skalbart. Och det betyder att vi ska kunna stödja flera, väldigt många fordon. Eller åtminstone radiosändare. Om vi säger radiosändare behöver inte nödvändigtvis vara på fordon. Men många radiosändare inom samma begränsade geografiska område. Och vi tittar mer på det också. Okej. Så den här typen av applikationer och den här typen av kommunikationer är ju liksom inte bara PowerPoint-bilder. Utan det är någonting som håller på att standardiseras just nu.
Och det fysiska lager och MAC-lager som har valts till detta är baserat på 802.11p som det heter. Och några utav er känner säkert igen att 802.11 är VLAN eller Wi-Fi. Och sen finns det lite olika bokstäver för att beskriva olika varianter utav det här Wi-Fi-systemet. Men i princip så är 802.11p ingenting annat än det vanliga VLAN-tekniken, Wi-Fi-tekniken som vi kan köpa på MediaMarkt eller Clas Ohlson. Det är den tekniken som går på 5 GHz-bandet. Så det är egentligen ingenting som är väldigt speciellt avpassat då för den här typen av applikationer då. Och frågan är då om det här är ett bra val. Och det är en ganska komplex fråga att svara på. Det finns både tekniska och ekonomiska hänseenden här, vilket gör att det inte är helt enkelt att säga varken bu eller bä på detta. Men låt oss gå vidare och titta lite grann på vilka implikationer det här valet har och lite generellt sett hur vi kan mäta prestanda i de här systemen. Det första vi behöver förstå då, det är vilken typ av datatrafik som man tänker sig i de här systemen. Och då finns det två typer av datatrafikmodeller. Bägge två är broadcast, det vill säga att vi skickar information inte bara till en mottagare utan till alla mottagare som finns i en viss region runt sändaren. Om vi går tillbaka här så kan vi tänka oss att det här fordonet vill ju förstås nå den här vespan, men den kanske också vill prata med lastbilen. Och det kanske finns andra bilar och andra fordon här till vänster. Den här informationen som skickas här är helt enkelt utav nytta för flera mottagare, inte bara en. Vilket gör att vi är i broadcast-mode här. Så de här periodiska meddelandena, statusmeddelandena, skickas då med en viss periodicitet. Och de brukar kallas för CAM-meddelande eller cooperative awareness messages. Och åtminstone i Europa brukar det kallas på det sättet. Sen finns det också händelsedrivna broadcast-meddelande. Och det är mer utav varningsmeddelande, det vill säga att om någonting specifikt händer som vi behöver varna vår omgivning om. Det är fortfarande broadcast, för det finns flera mottagare som är intresserade av detta. Men det är händelsedrivet, det är inte periodiskt. Periodiskt betyder att vi har en klocka som säger att vi skickar meddelanden med en viss periodicitet, säg varje 100 millisekunder eller så. Medan en händelsedriven broadcast skickar vi när saker och ting händer helt enkelt. Det kan vara en farlig situation, till exempel att jag nödbromsar och då skickar jag ett broadcastmeddelande som informerar min omgivning om att nu håller jag på och nödbromsar. Och i Europa så kallas dessa för DENM, som jag tror står för Decentralized Environmental Notification Message. Ganska krånglig akronym och ganska krånglig term. Men det handlar om att skicka varningsmeddelanden helt enkelt. Okej, broadcast. Det betyder helt enkelt att vi har många mottagare utav en sändning. Och det gör också då att de här vanliga ARQ-protokollen, det vill säga återsändningsprotokoll, som vi kommer att prata alldeles strax om i kursen, de är inte speciellt effektiva. Och låt mig försöka förklara det ganska snabbt här. Ett återsändningsprotokoll bygger på att jag skickar en ram eller ett meddelande till en mottagare. Och den mottagaren som kan avkoda meddelandet skickar då ett svarsmeddelande till mig, ett så kallat acknowledgement eller en bekräftelse på att det här meddelandet har gått fram. Problemet med detta är att i broadcast så har vi väldigt, väldigt många mottagare, potentiellt sett i alla fall, vilket gör att den här bekräftelsemeddelande, acknowledgements, som skickas tillbaka kommer att ta upp väldigt mycket plats i systemet, vilket gör att det inte är så attraktivt att använda det av effektivitetsskäl. En annat skäl är att vi inte alltid i alla lägen vet vilka mottagarna är. Om vi går tillbaka igen och tittar på den här bilden så är det inte säkert att den blåa bilen vet att det finns mottagare här. Den kanske till exempel aldrig har
har fått ett meddelande från den här vespan. Så den här vespan är helt okänd för bilen. Det vill säga att även om bilen får acknowledgement från säg den här lastbilen, så vet inte bilen att alla dess meddelanden har kommit fram till alla mottagare som är viktiga för den här transmissionen. Så av det skälet så använder man inte ARQ, eller man tänker sig inte använda ARQ helt enkelt i de här typen av systemen. Och för att kontrollera fel, göra felkontroll då, får vi förlita oss till någonting som kallas för forward error correction. Och det betyder att vi kodar ramarna med extra bitar, och de här bitarna används för att kunna upptäcka fel och även rätta felen vid mottagaren. Så vi kommer alltså inte att begära en omsändning av informationen, utan mottagaren själv kan fixa till några av felen. För att öka då tillförlitligheten, framförallt när det gäller de här varningsmeddelandena, så tänker man sig att man skickar dem flera gånger på varandra tills den här faran som varningsmeddelandet varnar för har försvunnit. Hur som helst, även om vi inte använder de här ARQ-protokollen, och ARQ-protokoll använder sig av felupptäckande koder, och den vanligaste felupptäckande koden i de här sammanhangen är en kod som kallas för en CRC, en cyclic redundancy check code. De här kommer att finnas i ramarna, så det är alltså möjligt för mottagaren att detektera att ett fel har skett. Och i sådana fall så slänger mottagaren ramen helt enkelt och berättar aldrig för sitt applikationslager eller för sitt nätverkslager och sedermera applikationslagret att en ram har kommit fram, för att den är helt enkelt korrupt. Och det gör ju då att om man nu har ett ARQ så skulle man begära omsändning, men vi begär inte omsändning, men å andra sidan så levererar vi aldrig en felaktig ram vid mottagaren till applikationslagret. Så vad jag vill säga då, det är att ramar som levereras från mottagarens Mac-lager kommer att vara i princip felfria. Men vissa ramar som skickas kommer aldrig att levereras, för att de kommer att upptäckas att innehålla fel och slängs helt enkelt utav Mac-lagret. Den kommer aldrig upp i stacken vid mottagaren. Okej, så låt oss prata lite om det här Mac-lagret. Och Mac-lagret i den här presentationen kan man säga är länklagret. I ISO-stacken så är Mac-lagret en del, ett sublager kan man säga, till länklagret. Så att om ni vill så kan ni tänka er Mac-lagret som länklagret. Det är det som ligger mellan nätverkslagret och det fysiska lagret. Och vad är då uppgiften för Mac-lagret? Jo, det definierar hur flera samtidiga användare delar på ett gemensamt medium. Och det här är speciellt viktigt när vi pratar om radiotransmission. Och Mac-lagret tillhandahåller också adressering och en felfri datatjänst för högre lagret. Så de ramar som ramlar ner i Mac-lagret ska levereras felfria vid mottagaren. Nu så är det ju så att Mac-lagret i den här tillämpningen klarar inte av att skicka garanterat alla paket verkligen kommer fram. Men det kan garantera att de paket som verkligen kommer fram, de är felfria när de går upp i stacken vid mottagaren. Så låt mig försöka förklara det en gång till, för det kanske låter lite konstigt. Sändaren skickar ramar och mottagaren tar emot de ramarna. Om ramarna anses vara felaktiga så slängs de helt enkelt. Och de levereras aldrig upp till de övre lagren vid mottagaren. Men de ramarna som levereras, de är de ramarna som i princip är felfria. Vi kommer titta lite mer på detta senare. Så att några ramar kommer att försvinna och applikationslagret kommer aldrig se dem.
De ramar som applikationslagret kommer se vid mottagarna är felfria, men det är inte alla ramar som har skickats. Okej, vad händer då vid sändaren? Förlåt. Vad händer vid sändaren? Jo, MAC-lagret accepterar data och adresser från höger lager, det vill säga från nätverkslagret, lägger på en MAC-header och lägger på feldetekteringsoverhead, checksummer typiskt sett, eller CC-checksummer. Sen så skickar MAC-lagret ramen och någonting som kallas för transmission mode, och det är send instruktioner till fysiska lagret som säger vilken kodning och modulation det fysiska lagret ska använda. För de här fysiska lagret i 802.11 kan skicka data med väldigt olika kodning och modulation. Vi kommer se tabeller på det alldeles strax. Vid mottagaren, så vad gör mottagaren då? Jo, mottagaren accepterar då MAC-ramar från det fysiska lagret. Och så kollar MAC-lagret om det är några fel i den här ramen och använder då den här CC-checksumman som var adderat tillsammans med MAC-lagret i steg 2 vid sändaren. Och är det så att vi inte hittar några fel i ramen och att vi har korrekt MAC-adress på ramen som vi har tagit emot, då skickar vi upp den till högre lager. Vad kan vi då säga om kommunikationskraven här då? Återigen, så vi har den här situationen. En potentiellt farlig situation, speciellt för föraren i vespan här. Det viktigaste kanske i det hela är att vi har tillräckligt låga fördröjningar. Nummer två är att vi har hög tillförlitlighet, det vill säga att det data som levereras till applikationslagret är felfritt. Och att vi har god skalbarhet, det vill säga att vi kan stödja många bilar i samma korsning i det här fallet, eller generellt sett i ett geografiskt område. Och dessutom så måste vi vara rättvisa. Och vad menas med rättvist i det här läget? Jo, att varje sändare får tillfälle att sända. Det räcker inte med att några sändare får sända sin information, utan alla måste kunna dela på kanalen på ett rättvist sätt. Och vi kommer argumentera här lite senare för att låg fördröjning och tillförlitlighet är egentligen två saker som är väldigt nära kopplade varandra. Skalbarhet då, vad är det? Jo, om man tänker sig en situation som denna, så om vi då skickar de här statusmeddelandena, säg med 10 Hz, det vill säga ett meddelande varje 100 millisekunder, så är det ganska lätt att förstå att det kommer väldigt mycket meddelanden här. Och vi får helt enkelt den här trafikstockningen som vi hade med alla bilarna här, blir också en datatrafikstockning på radiokanalen. Så skalbarhet handlar om hur alla dessa bilar, alla dessa sändare kan dela på radiokanalen på ett smart sätt utan att prata allt för mycket i munnen på varandra. Det fysiska lagret då. Det fysiska lagret definierar hur vi konverterar bitar i en ram till radiosignaler, och den tillhandahåller då en icke tillförlitlig transmission av de här ramarna till MAC-lagret. Så tjänsten fysiska lagret gör, det är att den tar en ram från MAC-lagret och gör sitt bästa för att skicka det, men inte något annat. Så vad händer vid sändaren? Jo, det fysiska lagret tar emot en ram och en transmission mode, det vill säga något typ av option för hur den här datan ska skickas. Det bestäms av MAC-lagret. Adderat ett fysiskt lager header på detta och kodar då datat för felkontroll. Och sen lägger den på en fysiskt lager header kan man säga, men i fysiskt lager så kallas det för en preamble, och pilotsymboler, och de här pilotsymbolerna är kända datasymboler som man lägger in bland de okända datasymbolerna. Så pilotsymboler är några symboler som är kända för mottagaren, till skillnad mot datasymbolerna förstås.
Och de här pilotsymbolerna, de lägger man in. Det är känt data i radiosignalen och de används då för av mottagaren för synkronisering och för kanalestimering. Så vid mottagaren så sker ett par operationer. Man lyssnar efter inkommande signaler och synkroniserar och avkodar då makroramarna, det vill säga demodellering och avkodning. Och sen levereras makroramen till maklagret vid mottagaren. Och den här transmission mode, det bestämmer datatakten, alltså hur många bitar per sekund vi skickar och hur långt den här transmissionen går. Så låt oss titta lite grann på hur det sker. Det här är en tabell 18.4 från IEEE 802.11-standarden. Och det är 2800 sidor ungefär. Det här finns någonstans i mitten. Och det är en ganska läsbar standard faktiskt, så det går att förstå vad som händer här. Men i alla fall, om vi ska titta på den här tabellen då, så har vi den här kolumnen här, de olika modulationsformerna som används. Och i och med att det är radio så handlar det om olika varianter utav i det här fallet olika varianter utav PAM. Förutom när vi gör det på passband så kallas det för PSK eller QAM. Så här har vi olika typer av modulationsformer och här kan man säga att det här är två symbolalternativ, två symbolalternativ, fyra symbolalternativ och 16 symbolalternativ upp till 64 symbolalternativ. Och dessutom har vi olika typer av kanalkoder här med olika kodtakter. Och sen så finns det ett par kolumner här som vi kommer att strunta i. Och sen så ser vi här att vi har tre stycken kolumner på slutet. Och det som skiljer dem åt, det är kanalbandbredden, det vill säga hur mycket bandbredd vi har på kanalen. 20, 10 eller 5 MHz finns standardiserat. Och som vi minns från Nyquist-kriteriet så är det ju så att ju mer bandbredd vi har, desto högre symboltakt kan vi stödja. Och ju högre symboltakt vi kan stödja, desto högre bittakt, datatakt, får vi. Default-takten eller default-moden som vi använder är den här moden som är QPSK-modulation med en takt, en halv kod. Och använder vi det på 10 MHz-kanaler som också är standard för V2X-kommunikation så får vi 6 megabit per sekund. Och är det så att vi vill öka datatakten så finns det två huvudvägar att gå. Antingen så ökar vi bandbredden, det vill säga vi går från 10 till 20 MHz här. Eller också så ökar vi antalet bitar per symbol, det vill säga vi går neråt här. Så antingen så dubblar vi bandbredden eller så dubblar vi antalet bitar per symbol. Så från QPSK som är fyra signalalternativ, det vill säga två bitar per symbol, till 16 QAM som har fyra bitar per symbol. Log 2 utav 16 är ju 4. Okej, så vi har de här två alternativen att välja på om vi nu vill öka datatakten. Och varför vill vi då öka datatakten? Jo, om vi ökar datatakten så minskar vi på den här datastockningen som har uppstått på kanalen. Det vill säga vi kan stödja fler mottagare. Skalbarheten hos systemen ökar. Okej, och vad är priset för detta? Jo, då tittar vi i en annan tabell. Och i den här tabellen så ser man då mottagarens prestandakrav. Och då finns det någonting som kallas för sensitivity. Och sensitivity är ett mått på den minsta effekt vi behöver ta emot för att kunna nå en viss prestanda. Och i 802.11 så betyder det sensitivity är den minsta effekten vi behöver för att kunna stödja en paketfelsannolikhet som är mindre än 10%. Så vilken mottagare som helst som uppfyller standarden,
ska kunna klara av de kraven som finns i den här tabellen. Så om vi då tittar på våran default mode, det vill säga QPSK med takten halv, så hamnar vi här. Och då ser vi att för 10 MHz kanaler så hamnar vi här. Då ser vi att känsligheten eller sensitivity här är minus 82. Och minus 82 vad då? Jo, minus 82 dBm. Och dBm, det är dB relativt 1 milliwatt. Så 0 dBm är 1 milliwatt. Minus 10 dBm är 10 gånger mindre än milliwatt, det vill säga 0,1 milliwatt. Så minus 82 dBm är minus 80 dB från 1 milliwatt. Och det kan man räkna ut till att vara 10 upp till minus 8 gånger mindre än 1 milliwatt. Det vill säga 10 upp till minus 12 watt ungefär. Så det är inga stora effektnivåer vi pratar om här. Men i alla fall, den här känsligheten, minus 82 dBm, den är ett mått på hur långt transmissionen går. Ju lägre den här siffran är, desto längre går transmissionen. På grund av skälet att vi behöver mindre mottagen effekt. Så har vi en fixed sändareffekt, så avtar mottagen effekt med avståndet mellan sändaren och mottagaren. Så vi ser här att vi byter från QPSK upp till BPSK här, för här har vi BPSK. Så ser vi att vi går från minus 82 till minus 84, så vi behöver mindre effekt för att ta emot en BPSK-signal än en QPSK-signal. Okej, men i alla fall, vi börjar här i den här rutan. Och så kommer vi ihåg att vi hade två möjligheter för att öka datatakten. Antingen så går vi till vänster, det vill säga ökar bandbredden från 10 till 20 MHz. Eller också så går vi neråt i den här tabellen, det vill säga vi ökar från QPSK till 16 QAM. Det vill säga ökar antalet bitar per symbol. Och då om vi tittar här så ser vi de olika effektnivåerna som krävs för att en mottagare ska uppfylla standarden. Och då ser vi här då att känsligheten minskar neråt eller ökar uppåt. Det vill säga att vi behöver mindre effekt när vi går uppåt. Och skillnaden mellan vår default rate och den, om vi vill öka datatakten, så får vi antingen gå till vänster här. Och då kostar det 3 decibel i känsligheten. För skillnaden mellan minus 79 och minus 82, det är 3 decibel. Och 3 decibel, det är helt enkelt en fördubbling av effekten. Så om den mottagna effekten behöver fördubblas, då behöver även den sända effekten fördubblas. Så priset här helt enkelt är att vi måste antingen fördubbla den sända effekten eller gå närmare mottagaren så att vi får dubbelt så mycket mottagen effekt. Så man typiskt sett om vi har fixed sändeffekt så är minus 3 decibel i känslighet betyder att vi behöver gå närmare en sändaren för att kunna ta emot data. Det vill säga sändavståndet minskar. Samma sak händer när vi går ner i tabellen här för att här kostar det då 5 decibel. Så man kan säga så här att med hjälp av att öka bandbredd här och effekten så kan vi få högre bittakt. Och då kostar det dubbelt så mycket effekt, alltså 3 decibel. Om vi vill behålla samma bandbredd, 10 MHz, och vi dubblar datatakten, då kostar det 5 decibel i sändeffekt. Så att det här är också en illustration då att vi kan göra en avvägning mellan spektral effektivitet och energieffektivitet. Det vill säga om vi betalar lite i bandbredd så behöver vi inte betala lika mycket i effekt för att dubbla datahastigheten i det här fallet. Okej, så låt oss titta lite på olika sätt att mäta prestanda. Så hur kan vi då mäta prestanda utav kommunikation? Ja, det finns flera olika sätt. Ett sätt som är speciellt användbart när det gäller
kommunikation för trafiksäkerhet är att tänka sig att fördröjningen är en viktig sak. Vi såg från applikationen då att vi vill att data levereras inom en viss deadline. Och då kan man tänka sig att vi mäter kvaliteten hos en transmission genom att på något sätt göra en funktion utav fördröjningen. Och vi kan ha någon fördröjning värdefunktion som vi kallar för Q utav tau. Så den på något sätt indikerar kvaliteten hos transmissionen som en funktion utav tau. Och då finns det två huvudtyper utav sådana här kvalitetsfunktioner eller Q utav tau. Och då finns det någonting som kallas för hard deadline, det vill säga hårda deadlines, eller soft deadlines, mjuka deadlines. Om vi tittar på hård deadline så betyder det helt enkelt att kvaliteten är perfekt, den är lika med 1 för alla fördröjningar tills vi kommer till deadlinen då värdet på transmissionen plötsligt blir 0. Det betyder då att ett mottaget paket som har en fördröjning som är mindre än deadlinen är jättebra, medan ett mottaget paket som har en fördröjning som är över deadline är helt värdelöst. Det är ungefär lika stort värde som man har på en projektrapport i den här kursen. Det vill säga att om det lämnas in innan deadline så har det ett visst värde, och lämnas det in efter deadline så har det en värde 0. Sen finns det i verkligheten och kanske också i andra kurser någonting som kallas för mjuk deadline. Det vill säga att man går inte lika abrupt från att vara perfekt till helt värdelös, utan det finns när vi är lite sena med fördröjning med vår inlämning av projektrapport eller vad det nu vara. Nu pratar vi då om transmission av paket. Så när fördröjningen ökar så minskar kvaliteten hos den, eller värdet hos det mottagna paketet lite mjukt ner till 0. De här fördröjningarna kan vi mäta vid olika. De här fördröjningarna kan vi mäta vid lite olika positioner i sändkedjan, och vi kommer att koncentrera oss här på MAC-till-MAC-fördröjningen. Och vad är det? Jo, det är helt enkelt fördröjningen från den tiden då sändarens MAC-lager får lite data att skicka. Och låt oss kalla den för T0. Så att här så har vi sändarens MAC och fysiska lager på den här axeln. Och så har vi mottagarens MAC och fysiska lager på den här axeln. Och så har vi tid som går längs den horisontella axeln här. Så vid den tiden T0 så får sända MAC-lagret ett paket från sitt övre lager. Och MAC-lagret här sitter på det här paketet ett tag tills det är lämpligt att skicka det. Och så skickas det över kanalen och så tas det emot vid mottagaren. Och så avkodas det och kodas för fel och så vidare. Och så vid någon tidpunkt så levereras det här upp till det högre lagret. Och skillnaden mellan den första tidpunkten T0 och TD här är det som vi kallar för MAC till MAC-fördröjning. Och vi hanterar paketfel, det vill säga att om den här ramen aldrig kommer till det högre lagret här av det ena eller det andra skälet, då kallar vi fördröjningen helt enkelt för att vara oändlig. Så antingen så har vi en ändlig fördröjning och då är det tidsskillnaden mellan TD och T0 här. Eller så har vi oändlig fördröjning och det får vi när vi av något skäl har tappat paketet på vägen. Och paket kan ju bli tappade av flera olika skäl. Antingen så är det att sändaren droppar paketet, och det gör den när den här tiden från T0 till TX då paketet verkligen skickas. Det vi kallar för channel access delay, kanalaccessfördröjningen. Om den tiden här är över deadline, då finns det ju ingen anledning att skicka paketet, för paketet är ju värdelöst och då finns det ingen anledning att slösa på radioresurser och skicka det. Så ett paket kan faktiskt droppas redan vid sändaren. Och det kan också droppas vid mottagaren om det är så att vi inte kan avkoda den här ramen. Eller om det är så att vi efter avkodning ser att den innehåller fel. Det vill säga att CRC inte
indikerar att det är ett felfritt paket. Okej. Om vi nu har såna här hårda deadlines, hard deadlines, då hävdar jag att det mesta vi kan tänka oss att karaktärisera med hjälp av fördröjning kan vi göra genom att titta på CDF:en utav de här MAC-to-MAC-fördröjningen. Och CDF då, varför är det här en slumpmässig variabel? Jag menar, CDF:en är ju bara meningsfull om det är så att fördröjningen är en slumpvariabel. Och det vi har som är slumpmässigt här är att många MAC-lager, radiomacklager, har en slumpmässig kanalaccess fördröjning. Och dessutom så ja, man kan väl säga då att själva fördröjningen över kanalen är väl i huvudsak deterministisk. Men mottagaren här kan också ha lite olika avkodningstider, lite beroende på vilken felrättande kod som används. Och så kan det ju också vara lite buffrar och sånt som ger fördröjningar här som vi har dålig koll på. Så i stort så kan vi säga att det är vettigt att modellera den här fördröjningen som en stokastisk variabel. Och då har ju den stokastiska variabeln också en CDF. Och en CDF är någonting som slutar på 0 och sen så småningom blir lika med 1. Nu hade vi en liten egenhet här att vi sa att de paket som aldrig kom fram, de sa vi hade oändlig fördröjning. Och det finns ju då en sannolikhet för att ett paket har att fördröjningen helt enkelt blir oändligheten, nämligen sannolikheten för att man har tappat paketet på antingen sändaren eller mottagaren. Och i det generella fallet så är den sannolikheten nollskild, så att CDF:en här går inte riktigt upp till 1 utan den går till något asymptotiskt värde där skillnaden mellan det asymptotiska värdet och 1 är precis sannolikheten för det här paketet. Att vi har tappat paketet. Då tiden blir oändlig, eller tau blir oändlig, så går det ett steg upp till 1 här, men det sker väldigt långt ut till höger här, så att det kan vi inte rita ens. Men i alla fall, om vi då avsätter deadline här på tidsaxeln, på x-axeln här, så kan vi helt enkelt läsa av sannolikheten för att vi möter den här deadlinen. För CDF:en är ju sannolikheten att fördröjningen tau mm är mindre än vad som är på x-axeln. Så om tau DL, det vill säga deadline, är på x-axeln, så kan vi helt enkelt läsa av värdet på CDF:en. Och det är sannolikheten att vi har en fördröjning som är mindre än deadline. Och är det så att vi har en fördröjning som är mindre än deadline, då är ju kvaliteten på transmissionen perfekt. Och det är någonting som vi kan kalla för MAC reliability. Och den vill vi ju ha så hög som möjligt. När vi samlar på oss den här statistiken och vi tittar på de här fördröjningarna, så tittar vi på när vi skickar ett paket hur lång tid tar det innan det tas emot av mottagaren. Och här är ju då viktigt att specificera vilka mottagare som vi är intresserade av. Och det blir lite knöligt, speciellt när vi pratar om broadcast, då vi har flera mottagare. Och dessutom när vi är i en trafikmiljö så har vi potentiellt väldigt, väldigt många bilar i någon typ av närmiljö. Men inte alla de bilarna kanske, eller de fordonen, är intressanta för att ta emot det här paketet. Vad vi ofta pratar om det är att man har någonting som kallas för intresseregion eller region of interest. Och tanken helt enkelt är att definiera någon region runt sändaren som innehåller de mottagarna som vi är intresserade av. Och så när vi mäter prestanda så ska vi bara ta hänsyn till dem och inte av några andra mottagare. Så om vi har en situation här och så tänker vi att den här bilen plötsligt nödbromsar och vi skickar ett varningsmeddelande. Då är det här varningsmeddelandet kanske inte speciellt intressant för bilar som redan är framför bilen som bromsar eller bilar som är i den andra filen som åker åt andra hållet. Utan troligen så är det så att det är bilarna som är precis bakom den bilen som bromsar som är intressanta mottagare för just den här transmissionen.
Så när vi mäter Mac-to-Mac-delay eller någon annan prestandamått så är det viktigt att definiera vilka mottagare som vi anser vara mottagare av just den här sändningen. Så den här sändningen som skickas av den här bilen kanske tas emot av andra bilar här. Men det spelar ju egentligen ingen roll för de är inte, har ingen större nytta av den här transmissionen. Så de borde vi aldrig räkna med när vi räknar ut prestanda. Okej, för att summera dem. Det fysiska och MAC-lagret, de är viktiga delar utav ett VANET, Vehicular Ad Hoc Network, eftersom de påverkar då skalbarhet, tillförlitlighet och rättvisa. Datatrafiken i sådana här nät är typiskt broadcast, vilket gör att ARQ eller sådana här omsändningsprotokoll är inte speciellt attraktiva. Så felkontrollen är ofta ett fysiskt lager som är ansvarig för detta. Vi kan ju göra felkontroll på flera olika lager, men i det här fallet så är det fysiska lagret som får ta det tyngsta lasset. Sådana här prestandamått för VANET, för trafiksäkerhet och trafikeffektivitet, de är inte de vanliga MAC eller fysiska prestandamåtten. Vi anser då att man ska använda sig av de här MAC-to-MAC-fördröjningarna som sitt huvudprestandamått. Ofta så kan man, i och med att MAC-to-MAC-fördröjningen är en stokastisk variabel, så är det vettigt att titta på dess CDF. Okej, så det var allting för idag.